Glimt Sport presenteras i samarbete med Roums Maskin. Vi tar hand om era fastigheter. Ja, då ska ni känna er hjärtligt välkomna till Glimt Sport och vi är en liten, liten bit in i sommaren här och vi har fått en gäst här och det handlar egentligen om vinter men det här ska bli oerhört trevligt att träffa dig. Thomas Mittell välkommen! Tack, tack! Huvudtränare i Färjestad BK. Mm. Vad gör du på sommaren annars? Då är det, inte, det är ju inte hockeysäsong nu. Men... Eh, nej, men den stora delen går väl att och, och vara med familjen, försöka hinna ikapp lite med det. Eh, vi har ett hus att ta hand om som, som behöver lite skötsel och sen blir det väl lite golf, det blir lite paddel eh, när, när det finns tid eh, och sen är vi ju på på hallen en del och jobbar även om inte jag sköter fysträningen dagligen så, så är vi ändå där relativt ofta och, och, och stämmer av läget och planerar inför nästa säsong. Mm. Du är ju från ett hockeyfäste här då, Mariestad här och eh, det, är ju, det är ju stort det med hockey. Ja men det är det ju verkligen, eh, så det är väl den stora sporten eh, och, och det är väl många som när man är något vägskäl där när man är 13, 14, 15 och ska välja så det är många som väljer väljer hockeyn och, och det, det är som sagt stort intresse så att det, det, det är något man har vuxit upp med och, och nu har man kommit till Karlstad och, och intressen är inte mindre här direkt så att det, det är två trevliga ställen. Ja men det är ju mycket traditioner i staden med, med hockeyn. Ja. kommer eh, fram många ledare, ju många som varit jätteviktiga på ställe. Ja absolut och det, det är väl en liten slump förmodar jag men också kanske att, att, att fostra på något sätt bra, bra personer och, och bra hockeymänniskor så att vi, vi får fortsätta den traditionen. Mm, du har massor av år här i division 1 och, och lite så där. Men sen så började det och röra sig när du rör uppåt lite till, till Örebro och så här. Var, även om med är division 1 då så där är det ju ändå lite ett nivå uppåt eh, Ja, men så var det ju. Eh, det var väl det stora problemet när jag spelade var väl att jag inte tränade tillräckligt ordentligt på, på sommaren så att eh, jag gjorde absolut inte så mycket jag kunde med, med den talangen eller vad nu ska jag kalla det. Så att det kan man ångra till viss del, samtidigt så, så ångrar jag inte mitt, mitt liv totalt sett. Så att på något sätt har väl alla besluten lett fram till, till där vi är idag. Mm, och sen så, vi hockey, där, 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 där spelar du dina sista år i Allsvenskan. Du har ju bra statistik också där. Ja, eh, jo men det var ju bra oh, men det var ju lite sent ute. Då var man ju 30, 30 plus och, och kroppen eh, var väl inte riktigt genomtränad som den borde ha varit. Så då fick man stå sitt kast med, med skador med, ja, med ljumskar och höfter och sådär som, som inte riktigt pallar. Så, så då, då, då blev det tränarbanan istället och det är jag som sagt glad och tacksam för nu. Men det har varit väldigt, det har varit mycket hockey. där, har hockey många år innan. Ja, eh, ja, men jag har väl alltid varit intresserad och, och intresserad av liksom spelet kanske framför allt och, och taktik och den biten. Ehm, och, och sen har väl ledarskapsdelen kanske kommit mer eh, på, på senare år, liksom och att, att det är en viktig del också. Så att eh, det börjar väl ändå med, med hockeyintresset och, och att man ville vara kvar i den branschen. Och sen, sen har man försökt att mixa ihop det där nu eh, på slutet. här. Mm. Och så går du direkt ifrån spel där efter en bra poängsäsong i VIK och VIK som de vann ju i elitserien på 90-talet en gång, 93 år ja, och, och Mycket bra spelare och var där och går direkt över till tränarsidan och blir askcoach med en gång. Hur, hur gick det till? Eh, nej, men det var som sagt när, när Örebro gick upp i SHL så var jag ju med och spelade där och eh, pendlade från Västerås då och kände väl att jag kanske inte riktigt skulle få den rollen som jag ville ha när jag var så gammal, höll jag på att säga. Så då skrev jag ett treårskontrakt med Västerås där första året skulle vara som, som spelare, sista året skulle vara som assisterande tränare och sen året fick vi se lite då, beroende på hur, hur det gick och hur, hur kroppen var och lite sådär. Så, så att det fanns en, en plan med, med Niklas Johansson som är sportchef där igen nu som var i, i Örebro emellan. Så att som sagt, det fanns väl en plan och, och nu blev det år två då, som, som blev tränare och, och det var väl såklart lite speciellt att gå, gå ifrån och ha spelat med spelarna och så är det ganska många kvar och så ska man eh, vara assisterande tränare till dem. Så att eh, det, det lärde man sig lite av. Och, och, men som sagt, det fanns en, en plan och en, en tanke med det. Mm. Du är den nya generationens tränare och du stötte ihop med en så som Martin Filander som är i nu. Är det, det är ett nytt gäng på väg upp. Ja, det tycker vi är trevligt vi som är yngre men nej men som sagt jag har ju spelat med Fylander i Örebro och sen coachar vi ihop i Västerås och sådär så, där. så vi vi har ju känt varann i ja, 10-15 år så att eh, det är kul att det går bra för, för han och de gör det fantastiskt bra där nere i, i Oskarshamn med de, de förutsättningar de har så att eh, det, det byts väl ut lite tränare som, eh, som det ska vara. Det, det är väl så samhället fungerar och, och hockeyvärlden också. Mm. Och så Mora han då också som eh... Det är, ju, det är ju ett hockeyfäste där också. Och det kommer mycket bra spelare därifrån och det är ju också många som går igenom Mora innan de kommer upp på, på den högsta nivån. Ja, eh, trivdes jättebra i Mora måste jag säga. Jag var ju med Jeremy McAllinton eh, så det kändes som att vi, vi klickade bra och lärde oss av, av varandra ganska mycket så att vi, vi fick, eh, fick bra snurr på laget och det var ett väldigt drivet lag, ett väldigt eh, Kanske just där och då ibland lite besvärligt lag att hantera. Det var <laughs> mycket starka viljor men också en enorm drivkraft från dem att bli bättre. Så att, eh, det, det var en fantastiskt kul säsong och vi kom lite som underdogs och, och gick hela vägen till, till SHL. Så att, eh, det, som du sa, ett väldigt intresse och i en sån liten stad med. De Bor det ju... inte mer än 20-25 000 nånting och det är, det är hockey som gäller? Det. Ja, absolut och sen fick vi möta Leksand också i, i den där playoffmatchen som ja, alla, alla från Mora i alla fall som håller på dem kommer ihåg med, med glädje. Mm. Sen AIK, då har du huvudansvar och AIK det är ju stor, stor förening, men när det gäller hockeyn så går det, det Anders Gåsjö som styr det det, känns som det är ett år upp, något år ner och så kommer det något år emellan. Ja, ju... Vilket läge satt du när du tog över laget? Ja, när första året jag kom in så då var det ju kvar ganska många gamla spelare, eh, men de hade ju ändå en satsning på gång. Eh, så att vi, vi, år ett blev det lite så man fick ärva lite den truppen som var och eh, andra året sen så kunde vi skruva på det. och det, det gick gick ju bättre då, men det är ju tuffa förutsättningar i Stockholm med både träningstider och isytor och arenor och sådär. Så att det är en tuff hockeymiljö att liksom bygga, bygga något på lång sikt. så att vi Jag trivdes jättebra när jag var där, så att vi jag håller en tumme för dem ändå. men, men det är det är tufft som sagt med, med ekonomin över tid där så de, de Djurgården har ju också lite problem nu så att det, det, det är svårt. Det är ur bägge två där men det är lite hårdare miljö, kan det vara varit det Chandre-Aria någonting eller? Eh, ja, men både och. Det är klart att det finns eh, starka fans och, och man ser ofta AIK-loggan. Och, och När det går mindre bra så är det klart att det är lite mer kanske rubriker i eh, de stora, stora medierna. Eh, samtidigt som eh, man kunde ändå gå, gå på stan eller gå på shoppingcenter utan att någon visste direkt vem man var. så, där. så det var lite Lite tudelat sådär. I Mora vet alla vem du är. Ja precis. Men, men som sagt, nu, nu gick vi ju ganska bra när jag var där så det liksom hamnar väl aldrig i det krisläget så. Men, men det är klart att det finns starka fans och starka krafter men, men också en, en enorm uppslutning. När de sluter upp så, så är det ju en väldig atmosfär på, på Hovet också. Det finns många AIK-hjärtan också. Ja, det, det är ju en stor förening och många, många bryr sig. Så att, eh, det är lite som, som med Färjestad här, att vi, vi ska vara tacksamma att de, att de finns och bryr sig för det, det är det vi, den atmosfären vi vill ha. Mm. Sen då kommer det en grej som en annan är lite, tycker det är häftig. Chicago Blackhawks där det är ju original six som man säger om det laget ni jag växte upp och det är ju Bobby Hall och de här riktiga <laughs> legenderna av liksom, ju... Men då hade du ju vunnit tre gånger här i ganska tid och så kommer du in och, och tillsammans med Jerry med då gick det till han ställer frågan till dig eller? Ja, men vi hade ju kontakt då när han, han var ju i eh, Chicagos farmalag i två år när jag var i, i AIK. Eh, så vi höll ju kontakt och, och så där och sa att det vore kul att jobba ihop igen. Och sen eh, fick ju Quenville, eh, gamla coachen där, sparken ifrån, från Chicago och då fick Jeremy ta över. Eh, så han eh, hoppade väl in i november eller december tror jag. Och sen eh, höll vi kontakt och han frågade om jag var intresserad och sen Ja, flög jag flög dit på möten och träffade Stan Bowman och, och det gänget och, och de tyckte att det var en bra fit. Vad Scottie Bowman i närheten då? Det är ju en eh, riktig ja, inte, ju, inte just då, men han, han var alltid i lokalerna emellanåt och hade en åsikt eh, om hur det skulle spelas. Han och, och, ja, hade, eh, hade vunnit med Ja, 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 ja absolut. Och, men eh, ja, det var ju lite annan tids, tidsålder ja, kanske. Men en fantastiskt härlig, härlig människa. Och, så inget ont, ont att säga om att man har starka, starka åsikter om hur hockey skulle spelas. Så nej, men som sagt, det var ju en häftig, häftig resa och häftigt att ha sett och, och varit med om och gett mycket, mycket erfarenheter också såklart. Mm. Men då hade de ju vi säger som Duncan Keith och Seabrook på backen till exempel och forward som Kane och Teves. Kane var fortfarande, men de var ju på väg lite ner då i laget. Ja, och det är lite så den ligan är uppbyggd. De vill ju helst inte att något lag ska vara i toppen för länge eh, med draftval och allt vad det är. Så att, eh, absolut, som du säger, de, de var på väg upp eller de vann. De vann tre år och sen då det ju och så är det ju för alla. organisationer. Ja, är att så är det ju för alla organisationer. Så att det, det var ett tufft läge i så sätt och, och att organisationen på något sätt fortfarande ville kanske greppa tag vid det där sista halmstrået. Eh, och kanske inte riktigt hade material för det. Så att, eh, det var ett tufft första, första år av den anledningen och sen, eh, sen bestämde de sig för att göra en rebuild ändå. Eh, och, och då var det ju bättre och, och lättare, liksom, även om det var en del stora namn kvar. Men, men, eh, men när man har sett de stora namnen på nära håll så förstår man ju också varför de har varit på den nivån de har varit länge. Kommer in och ser sådant som Patrick Kane det, när han lirar? Ja, för de är ju extremt ambitiösa och extremt tävlingsinriktade. Så att de, ja men saker de gör när man ser dem så varje dag på träning. Jag tror att under alla träningar vi hade så tror jag inte jag såg Kane tappa en enda puck i liksom passning, mottagningar. Allting fångas, fångas in på något sätt så att man kan ju tycka ibland när man ser dem på tv att de Ja, de är inte är jättebra, men när man sätter dem på nära håll då likadant. Eh, vissa motståndarspelare också med McDavid och DrySight och de här, att de är ju fantastiskt bra så att eh, det, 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 är, det är lite skillnad. Men, men just när man ser dem nära så är det ju extremt imponerande måste jag säga. Hur var det din roll där då som assisterande som kommer in som svensk där tillsammans med, med de här killarna? Eh, men det gick ganska bra som sagt. De är ju där för att vinna och för att bli bättre. Så så länge du liksom har um, idéer som, som hjälper dem och hjälper laget att eh, bli bättre och, och vinna matcher så, så sätter de inte så stor stolthet i, i just det. Däremot så är det klart att det är en period man behöver, vad ska man säga, sälja in sig själv eller sälja in sina, sina idéer. Eh, klart de, Mario Lemieux kommer in så, så har ju han en viss... Mm, han får lite tid på sig. Ja, ja, men exakt. Och det är lite lättare att lyssna på han direkt kanske. Men, men däremot upplevde jag att liksom kom jag med, med idéer till Kane så var han ju väldigt mottaglig och liksom inga inte några mm, dåliga fasoner eller hur man nu ska uttrycka det. Liksom, utan de, de vill liksom ta åt sig, de vill bli bättre och det är väl den, den drivkraften som, som gör att de, de är där de är. Ju en... Och det är ju och det är ju en annan mentalitet på, på grejerna också. Eller? Lite ja, tuffare. Ja, men lite tuffare kanske så men, men inte, det är ju mer i kanske i stridens sätt. Jag kan uppleva att några av dem är lite mer aggressiva eller hur man ska uttrycka sig. Men liksom träffar man dem så här eller tar en kaffe med dem så är de ju väldigt eh, tillmötesgående och liksom inga Inga, inga problem så där liksom, men det är klart att de, de har ju lite skinn på näsan när de har varit med och... De jag skrev vem... åttaårskontrakt, 10 ja, miljoner ja, ja. dollar om året. Ja, men är de... det och sen att de har vunnit mycket och spelat många viktiga matcher och så, där, så de förväntar sig en viss form av kvalitet, eh, kvalitet kanske man ska säga, på det budskapet man framför liksom. De, de vill inte sitta på möten om det, inte, om det inte ger något så att man, man fick se till att ha sina, sina grejer i ordning och, och, och sådär Men hade man det så, så, så upplevde jag det som att det var det var, det var ett bra, bra samarbete liksom och, och det handlar mest om att du behöver ha, ha vettiga idéer som, som hjälper dem och hjälper laget. Mm. Eh, ni fick ju gå sen efter något år, två och en halv säsong av november och sånt vad va, va plockar du med dig då? Eh, nej, men det är väl just det... Vad ska jag ska säga? Liksom, kraven på att man, man är förberedd i den rollen man har. Liksom. Så är du headcoach så behöver du vara förberedd. Är du assisterande behöver du vara förberedd. Är du, är du vänsterback så behöver du vara förberedd. Är du målvakt så, så att liksom... Se till och, och gör det du kan för att vara professionellt förberedd själv. Och sen flyttar man ihop det där till ett, en lagsammansättning på något sätt. Men, men inte så mycket... Ja, vad ska man säga? Jag vet inte om dalt, daltande är rätt ord liksom, men mer att liksom det förväntas en viss professionalitet om du ska vara där. Eh, och, och lite det kan jag ju tycka ibland i Sverige att vi liksom är väldigt, ska hjälpa alla på traven och eh, vi ska gå och fysa ihop och allt vad det är. Att, att lite mer eh, att du är proffs och du behöver se till att vara redo. Det, det ingår i jobbet liksom. <hör> Så lite den mentaliteten kanske. Och sen får man ju Liksom, de har ju sidor där borta som inte är bra alls. Liksom. Men, men ta vissa av de delarna. Och ehm, också just det där att det är 82 matcher, det är match varannan dag, det är mycket resor. Och, och orka hålla efter det där eh, på individnivå. Liksom. Ehm, det är en konst och, och många unga, unga spelare och många unga lag är det svårt för. Så att de man är ofta bra tidigt på säsongen och sen, sen kommer de där veteranlagen ofta och, och vinner ändå till slut. Så att, um, det, är väl, det är väl en del i, i det hela. Och sen såklart, det finns vissa hockey, eh, hockeydelar som man kan ta, ta med sig och, och, och försöka använda eh, i Sverige. Så att um, någon blandning av det här svenska och vårda puck och, och ändå få lite mer aggressivitet och snabbhet i spelet. Så att um, det tar det bästa av bägge världar om det går. Mm. Det har ju aldrig varit en svensk huvudtränare Det är ju jätteetablerat, som Tommy Albelin har ju varit med i Båsinge och Jersey till mm. exempel. och så där. Så att, Du är nära topp där, om vi ja. är som svensk. Ja, säger. <laughs> ja det, är, det är inte så många som har varit där, så är det ju. Men, men de, de har ju ett synsätt där borta med på att de Ja, hockeyn i Europa är liksom inte riktigt så stor, utan det är NHL och, och junior-VM och, och, och eventuellt OS eller World Cup som, som gäller på något sätt. Så att ja, jag tror att det, om det ska bli en svensk huvudtränare tror jag att de behöver komma in och, och göra ett bra jobb under under lång tid. Jag tror att det är några år bort att de ska ta en en head coach och lyfta rakt in i, i NHL. Faktiskt. Men vad vet jag, det är inte, inte jag som bestämmer. Men, men jag upplevde att det är ändå ganska, ganska långt ifrån och det är liksom NHL som gäller. Så att jag tror du behöver ta dig den, den långa vägen där borta har du större chans än att, än att vinna tio raka SM-guld i SHL och gå dit. Mm. Du får väl sluta någon gång i november eller vad det är. Något sånt. Så, ni börjar ju färgsta och prata med varandra? Började... Du har träffat Rickard Wallin förut förstås? Eh, ja. Vi har du kanske sprung... har spelat mot han och Berglund och Ja, Det var ju länge sedan i så fall. Men nej, men vi har väl sprungit på varandra, men inte att vi kände varann. Vi hade någon gemensam kompis med på någon 30-årsfest och så där vet jag. Men, men det var ju ett tag sedan som sagt. Så att, nej, men vi börjar väl att och, och prata lite smått. Hur och... tidigt var det då? Jag vet inte exakt eh, när det var och det var ju det var ju i så fall prat om eh, eh, vad ska jag säga, året efter liksom. Eh, så att eh, det var väl som, som andra intervjuer man, man har varit på att jag, jag hade inget jobb till året efter och vissa lag hade utgående kontrakt på sina tränare. Så det, det var väl några lag som jag pratade med eh, och, och då var ju Färjestad ett av dem. Och, och Valle gjorde ju ett grundligt jobb liksom och han tar ju inga beslut eh, sådär dragna ur någon hatt utan han är ju väldigt genomtänkt i det han gör. Så, att, så det var väl ganska, ja men vi pratar lite några gånger fram och tillbaka och vi ser på, på spelet, vi ser på ledarskap, Färjestad eh, precis som många andra intervjuer. Eh, så vi höll ju kontakt där och sen eh, Beslutar ju Färjestad för att gå skilda vägar med, med Penneborn så att eh, då då hade vi väl lite mer intensiv kontakt och han, han frågade om jag kunde hoppa på nu. och Jag hade ju sett Färjestad en del. Så så då, hade du, då hade börjat kika på lagen? Det ja, ja, men lite så med de, de lagen man eventuellt skulle ja, vara på intervjuer och sådär. Så, så behöver du dels ha lite koll på spelarna och många spelare är ändå kvar till året efter och sådär så man vill ju ändå veta lite grann vad man har eventuellt att jobba med. Så, att, så då såg jag ju mer på Färgstad såklart och ja, men upplevde väl vissa grejer som vi kunde justera som jag trodde i alla fall från, från tvn och sen är det alltid lätt att vara tv-expert. Det vet ju alla. Så att, men i alla fall så, så, så vi pratade väl om det och, och, och sen tog organisationen det beslutet och då ja, pratade jag med Valle, den där fredag eftermiddag eller vad det var och sen bestämde jag att ja, men då, då kör vi. Och sen... De tog emot dig väl grabbarna. Det är, ju, det är ju rätt tufft att komma in i slutet av säsongen. Så. Jo men det är det. Och, och, och det, det, det är ju inga, Killarna var ju inte så här utan de har nej. fått kämpa mycket där. Nej och sen är det väl som, som på många andra ställen när det kommer in en ny tränare så där mitt i säsongen att det, det blir som en nytänning och det spelar inte riktigt roll vilken tränare som var innan och vem som kom in utan alla får liksom en ny, en ny chans och alla bjuder till direkt och sen, sen fick vi ju liksom en flygande start och vann mot Frölunda och, och alla var nöjda och glada så, så därifrån behövde vi inte sen titta bak så där jättemycket. Eh, det är klart vi, vi gjorde vissa möten och individuella samtal och, och liksom lite sådär men... men det var ju Vad var det största sakerna du ändrade på? Nej ja, men det var väl mycket ändå på, på forwards att de var tvungna att göra lite mer kanske. Eh, och, och de... Det tillbaka hem och... Ja, exakt. Och lite också, ja, när vi har puck och både framåt och bakåt och att det var lite blandat liksom med alltså, fantastiska sekvenser i matcher som, som vi kanske inte ser lika mycket nu när jag, när jag coachar. Så det får man ju på något sätt lägga bort lite grann. Eh, och sen var det väl några grejer i egen zon och så där. Men den stora grejen var väl att forwards behövde hjälpa våra backar lite, lite mer och ja, sitta ihop liksom lite mer som som lag. Eh, så att eh, det togs väl väl emot eh, och, och som sagt, de hade ju gått igenom en tung period så att de, de var väl liksom villiga. Hade jag tjatat om de det budskapet i fem raka säsonger så kanske de inte hade tyckt det var lika roligt, Lillis och Linkan och gänget. Men men nu på något sätt så så behövdes det ju en effekt liksom. Så att, och all credit till, till spelarna liksom och alla, alla runt omkring med som, som hakar på det där och, och, och det är ju lätt att, att stå och säga saker men det är ändå de, de ska ju ändå utföra det på, på isen sen och det, det gjorde de väl med, med bravur de, de flesta gångerna. Mm, och sen så slår ni ju Skellefteå i kvartsfinal där då, en riktig serie när det är bättre på många, många år. Då har du sålt in det, på stan, i stan. <laughs> ja. Det var ju... Det var ingen som hade vänt sig det. Nej, var klart... Och det tog dem ju rakt av ja, liksom. Ja, men och sen är det klart tacksamt, tacksamt läge att komma in. jag hade väl bra rekord mot Färjestad då i, i grundserien och, och kanske kom ut och, och trodde inte det skulle bli den matchserien som, som det blev. Så det tog väl några matcher att vi chockade dem lite ändå så att det, det blir en bra effekt. och och jag tyckte som sagt att vi var värdiga vinnare där i den serien. Så att, men, men just att, att spelarna liksom chippa in och, och det var Det var många som, som lyfter sig ganska många snäpp kan jag uppleva och, och, och spela en, en bra väldigt bra hockey, kanske sin bästa hockey. Så att, äh, äh, men det, var, det var ju kul att se och skönt för, för laget tror jag och de individerna där så att liksom känna att fan, vi kan ju vara ganska bra. Mm, det säga att det var 2011 men den tiden fram till dess så har ju Skellefteå varit det bästa laget i Sverige och några av de absolut bästa spelarna också i, i ligan då. Så det var ju ett litet statement där där att förslå dem. Det. Ja, ja, men det var jag och, och, och det är många spelarna som har sagt att efter vi vann den där första matchen uppe i Skellefteå, att då kände de att det här kan ju gå, gå hela vägen. Så att, för dem tror jag att det var viktigare mentalt än vad det kanske var för, för mig som inte hade varit med om de där förlusterna och det innan utan kom med lite nya, nya ögon och så där. Så jag tyckte Skellefteå är ett bra lag, men, men så fantastiska är de väl inte som alla målar upp dem. Men, eh, jag tror spelarna har ju sagt, många av dem, att den där första matchen var viktig att få, få vinna liksom och, och känna att vi, vi kan ta dem och speciellt upp i, upp i Skellefteå. Mm, så vinner vi och så alltså, är du rakt in på nästa säsong, nästan med en gång. Det är ju... Det är ju nästan bara spelare som Jörgen Jönsson, kanske Thomas Rönnqvist, Peter Nordström. De där som kan spela VM varje år och, och inte behöver den där jättelånga säsongen. Nej, och det var ju också kvalitetsspelare som man kanske ja, knappt ser längre, höll jag på att säga, med tanke på att de, de ofta är i NHL eller AHL. Mm. Eh, och, och dessutom har ju ligan, SHL, har ju blivit så mycket jämnare. Så att det, det är ju få lag förunnat att ha så etablerade spelare som stannar så länge. Eh, men det är klart, det blev en kort försäsong. Eh, vi, det var ju också lite förskjutet på grund av covid och hela det här. Så det var väl 12 maj sista, sista matchen och sen... Eh, skulle måste det, jag ledigt också? Ja, firas lite och kort ledighet och sen in då försökte jag få ihop några veckor innan det var, det var sommarledigt liksom. Eller egen träning på något sätt. Så att det... Det var inget fel på, på energin och glädjen, men däremot kanske liksom jag tänker alla skador och allt vi hade i år. behöver läka med, lite ja, med man... Ja, men dels läka, träna upp sig igen och också skärpan mentalt liksom att äh, orka stå emot äh, smällar och så där. Så att äh, det, det är möjligt att äh, äh, det finns en, en koppling där. Äh, de flesta skadorna vi har haft har ju dock varit äh, kollisionsskador men det är också en del i att vara skärpt och, och undvika de situationerna eller orka stå emot. så att, um, det, det finns säkert en, en, en del kopplat till det och det ser man väl i, i andra lag i SHL som, som vinner och går långt och, och man ser det i NHL också med de är ganska slitna de lagen som, som står som vinnare. Mm, det pratas ju många gånger om ja, vilken tur det är, vilken gör, vilken otur men det är ju sånt som skapar sig. Ja, och jag tror absolut att den korta försäsongen hjälpte ju absolut inte till. Och Många slitna kroppar, och det skulle opereras och det var fötter och axlar och mage och allt vad det var. Det kanske har spelat på sprutan? Det är inte ja, på slutet. ja, men exakt. Så att det, ja, det, det är möjligt, men, men å andra sidan, ska du gå långt och, och gå för att vinna så går du all ju ja, ja. all-in då och sen Får man leva med konsekvenserna lite grann så att eh, vi, vi hoppas väl att vi kan stryka bort några procent av skadorna i alla fall mm. det här året. Då. Ja, den här vintern var ju besvärlig och det var ju skador, det var ju skador på alla nivåer på spelarna men framförallt kanske när det blir det hela spelarna när de åker in och ut ur laget. Ja, det förändrar väldigt mycket. Ja det, ja, det gör ju det och, och det tappar ju ja, men dels kemi och det tappar special teams så att man inte kan hålla ihop powerplayenheter och och hela den biten och, och jag tror Remy och, och Linus Johansson som var tänkta som, som center 1 och två. Jag tror de kanske spelar 10-12 matcher ihop samtidigt i line-upen. Eh, och, och det är klart att det... Ingen... Nej det påverkar ju och, och Lennström de första 15 matcherna var ju var väl överlägsen eller väldigt väldigt bra i alla fall eh, och sen var han skadad och sen var ju han aldrig sig riktigt lik efter den där fot, fotskadan så att det, det är klart att det påverkar och, och när vi äntligen tyckte vi skulle läka ihop där så gick både Pocka och Lennström sönder lagom till, till slutspelet med så att eh, du, ja, men fick, det var... du fick väl Pocka i powerplay, fick du det göra det ja, i ett tag. Ja exakt, nej eh, men så det, det var det var en motig säsong och, och det är ju ingen vad ska jag säga, enskild del som är lätt att peka ut. Utan, eh, ibland är det ju så där och det ingår i, i sporten och, och jag tyckte vi, vi bet ihop och vi stred tappert och vi blev tre i grundserien ändå vilket var väldigt bra gjort tycker jag med, med tanke på förutsättningarna. Eh, men, men ändå ja, men frustrerande på något sätt att vi liksom kände som att vi inte riktigt fick, fick chansen hela och med organisationen och alla fans och liksom ändå ge oss ett ärligt försök att upprepa, upprepa guldet liksom så att um, det, det kan ju störa mig eller göra mig lite irriterad eller bitter nästan att man kan åtminstone få spela med lag, hyfsat frislag. Mm. Men det är sådär då, vi säger att det Torsdagsmatch, börjar sju, färdig halv tio, du har press och lite sådana grejer, du kommer hem. Snurra det mycket då? då. För, för, för då är det ju, du, du är ju nästa match, för det är match två dagar senare. Du kanske har fått någon som har fått gått av igen. Och. Ja, nej, men jag tycker både vi och, och alltså ledarteamet och, och Medical och, och alla runt omkring och Valle och spelarna framför allt att, att vi var ganska bra ändå på liksom eh, fokusera på det vi kan påverka och, och, och eh, Skadorna kommer och går och vi kan ju liksom prata om det i media och säga att det, det är svårt och lite så där. Men, men när vi väl var vid match eller vid träning och nedsläpp, då var ju alla positiva och fokuserade på de som är de som är där och de som är tillgängliga. Och det, det tyckte jag vi gjorde bra. Och, och hade vi inte gjort det så hade vi förmodligen blivit trea i, i serien. Så att det, det kanske blev lite väl mycket prat om det i media från, från mitt håll. Men, jag upplevde inte att när det väl var, var match eller träning då var det liksom fokus på de som var där eller hur man ska uttrycka det. Jag tycker du kommer igång ibland på presskonferenserna och blir lite, lite het och försöker att snurra igång och de funderar vad det är det nu <laughs> tänker och, eh, Kommer det bara eller? Ja, jag tror jag upplevde som relativt lugn ändå mm. mest, mestadels. Jo, men det är ju också. man ibland som märker en att... Nej, ja, men det är klart att man ibland kan vara frustrerade på, på domare eller på skador eller på, på hur vi har spelat eller hur jag har coachat eller motståndarna har gjort något. Så att man är ju inte totalt robotmässig. Nej, men men det, jag menar något positivt för då visar det att du vill vinna ändå va? Ja, jo men så är det ju. Och sen behöver man ju nu med, med alla media som är och allting så behöver man ju vakta sin tunga lite grann så att det, det jag skulle nog önska ibland att kunna vara lite mer frispråkig och, och, och känslostyrd men eh, det får hända i tränarrummet så, så ni inte får för mycket rubriker. Mm, för det är ju inbokat till exempel med C där att du måste ta den och du ska ta den och du ska ta den. Och... Ja, det är så... väl inte alldeles dagar det... Nej, nej, men så är det ju och ibland blir det ju lite mycket och ibland är man ju frustrerad så att eh, det är... Man får ta det onda med det goda. Det är ju åt samma som med fans som bryr sig eller vad det nu må vara. Att, att det är ju det är bra att media är där, det är de som också till mångt och mycket driver att, att vi kan ha den ligan och de arenorna och, och spelare och allt vad det är. Så att, det, det ingår i jobbet och, och man får sköta det bättre, bästa förmåga. Mm. Eh, utemot Frölunda där då, så ny säsong här nu då och det finns det, har det har funnits lite mer tid. Ja, absolut. Och, och um, vi sa det häromdagen att det känns som, um, som det är väldigt mycket tid nu. Så, att, så det är skönt och, det, och jag tror um, Kalenius, vår fystränare, har pratat mycket om det. Att vi behövde ha de här liksom. Ja, skulle kunna ta någon vecka eller två ledigt efter säsong och sen kunna träna nio 9 tio veckor liksom i ett, ett sjok med belastningar och, och den här stegen som man ändå ska försöka ta sig upp på eh, och inte hoppa över massa steg och inte bara pussla och laga. Eh, och sen får spelarna ledigt fyra veckor med egen träning som, som de flesta lagen har och sen kan vi på något sätt dra igång igen och vara förhoppningsvis fräscha och sugna och mentalt eh, skärpta. Så, att, så att det var ju viktigt så sätt och också för oss eh, Coacher tror jag landar lite och, och ja, man pratar med spelarna, utvärdera spelet och ja, lite sådär skruva på lite smågrejer så att um, det, man vill ju inte åka ut tidigt. Jag spelar hellre till, till 12 maj eller vad det nu var men, um, men um, man får ju försöka ta vara på den, den tiden som finns. Mm. Rätt så många spelare kvar också. Jag, jag kommer ihåg då när jag kom den här, var 07.08. 07-08 någonting nere eller var lite tidigare du bytte på helt plötsligt bara alva spelare men nu är det inte riktigt lika många och ni har kvar många bärande spelare. Och hur har det varit då när ni har plockat upp laget? Uh, nej men jag tycker det är bra. Uh, jag tycker... Uh, Valle kom ju in mitt i förra säsongen med, så att, uh, eller, uh, ja, innan vi skulle bygga den truppen. Uh, och Eh, vad ska jag säga, det var ju ganska många kontrakt skrivna då eh, som, som några gick upp i, i lön och hela den här biten mm. eh, så att eh, vi... Det var baktungen var det? Ja, vi gjorde, exakt. Så att vi gjorde ju ett, jag eh, tyckte Valle gjorde ett fantastiskt bra jobb med, eh, med den truppen i förhållande till hur mycket, hur mycket pengar vi hade att och, och, och röra oss med. Eh, och, och nu till i år så, så har vi ju på något sätt kunnat justera lite grann. Och, det är väl mer etablerade spelare in nu. Eh, I fjol var ju eh, Thornberg kom, Axel Bergkvist kom, eh, Westfält kom. Men lagen blev aldrig riktigt klara för, och inte Det var många lag som hade sagt att de skulle en eller ja. två HTS, Så var det ju under <laughs> ja, juli och augusti ja. men det, det, de kom inte. Nej, och de kom inte sen på hela säsongen. När vi skulle försöka komplettera med något med, så att vi hittade Davidsson där från ingenstans. Det var ju Jackpot på något sätt i det läget vi var då. Mm. Så att, nej äh, det var en tuff spelarmarknad i fjol av någon anledning. Jag kan inte riktigt äh, svara på varför. Det kan nog andra svara på bättre. Men, äh, men som sagt, det, det året äh, tar vi lärdom av. Och, och, och nu är vi på ett nytt år så att äh, Västfält eh, och gänget får ett år till nu. Eh, Forsell, Avner, Joel Nyström, eh, Axel. De, de blir ett år äldre. De får ett år till innanför västen på något sätt. Det att de fick spela förra året, det var en bra investering. Ja, vi hoppas ju det. Att alla nistiden de, de ändå fick, eh, Att den, den ska göra dem bättre. Och jag tyckte att de, de gjorde väldigt mycket med den nistiden de fick och gjorde det väldigt bra. Eh, sen är ju väl en, en tuff liga och man blir hårt straffad om man, och man eh, eh, Ja, det är ett steg att ta helt enkelt. Så, att, så det känns väl bra så tycker jag. Och så får vi in lite mer etablerade eh, spelare nu, lite mer färdiga spelare. så att det, det ser bra ut tycker jag och, och lite bredare också. Eh, och det har vi väl medvetet gjort med, med tanke på säsongen som var och vi ska spela CHL igen och hela den biten. så att, eh, Det känns som vi, vi står eh, bättre rustade. Så sätt. Ni var ju klara egentligen förra veckan men så blev det hemma med målvakten här man Uh, nu har det ju börjat utkristallisera vilka som blir... Uh, ni har Limbo med mål. Det är ju ett jätteförvärv. Han var ju mm. bäst 90 i, i Allsvenskan. Han är ung. Det, kan, det känns ju som att jag kan gå åt det Eller lite grann. Ja, och det är väl det som är förhoppningen såklart. Att uh, han hade en jättebra säsong i Djurgården och, och det blir ett bra steg för honom nu att komma till oss. Och så får vi se vad han får för konkurrent. Uh, men, uh, men som sagt, vi tror jättemycket på honom och det känns som en utvecklingsbar och, och ung spelare och spännande såklart. Så att, eh, exakt hur bra han blir det, det får tiden utvisa och det är mycket upp till han, han också såklart. Men, eh, men han tror vi ju mycket på. Ni ska ha en par till honom också vad det lider av. Ja exakt. Men det känns ju som marknad, det finns målvakter på marknaden. Ja, det gör det väl absolut, men kanske inte så där jättemånga etablerade namn och det är väl det vi tänker på något sätt som komplement som till Limbo. Så, så vi får väl se. Och sen har vi ju hela NHL-karusellen som drar igång här första juli så att vi får, vi får se. Och vi, Valle och gänget har, har full koll och, och stämmer av med marknaden så, så får vi se vad som landar in för namn. Mm. Baksidan då? Om vi börjar med Karl Dahlström, det här realkillet som ni får in och har varit i Nordamerika i många år. Jonathan Andersson som ni har fått in som var på gång lite i Örebro, det försvann upp till Luleå. Han har spelat under bulorna. Det, det kan nog finnas mer att ta i honom också då. Ja men det tror jag och vi gillar ju hans griskåkning och att han är delaktig i spelet och, och som sagt hade ju väldigt bra år i, i AIK först och sen till, till Örebro och, och sen upp till Luleå kanske Ja, det är tuff konkurrens, lite defensivare spelsystem mm. kanske. Så vi hoppas väl att vi ska kunna få ut lite mer av han och, och att det ska bli en tvåvägsback med en offensiv uppsida. Och, och dessutom har han ju erfarenhet av SHL och spelat många år nu så att det, det känns stabilt och tryggt och vi vet ungefär vad vi får. Och, och som sagt, vi tror att det ska finnas lite, lite till att få ut av honom. Så många Nygren då som är han är hemma Herrhagen ska jag liksom Han är här då. Och kommer hem, fick ju en skada här nu då, mm. men eh, vi hoppas ju att han ska vara på gång fram till och med den erfarenheten han har nu vid det här laget så så borde han kunna äta en del minuter. Ja, men absolut. Och, och jag menar för det första, Carl, eller för det första, men det är ju, skadar ju inte att han är Carlsta kille. Och, och dessutom väldigt eh, verbal i gruppen och, och kan ryta ifrån och kan pusha på och, och det skadar inte. Det, det, det kan vi behöva ha in lite, lite fler som, som drar det tåget. Eh, och sen skadan läker som, som det är tänkt och sen eh, ja, får vi hoppas att han går på is och hela den här biten att det, det, det är det som vanligt höll jag på att säga. Men, men det är klart att det, det är en etablerad back som vi hoppas ska hjälpa oss. Och, och bra i powerplay hoppas vi och bra skott och hela den biten. Och sen har han utvecklat sin, sin defensiv så att det, det blir spännande och, och kul att ha honom tillbaks. Och, och han, han kommer säkert synas och höras kan jag tro. Mm. Framåt här då, som jag får fram tre nya. Om jag börjar med Liam Ögren där, det här, ser ju jätteintressant ut. Han, Kommer ju från, han har bra blodspans, han har varit nära hockeyn, han vet vad det handlar om. Och rätt ålder, den där kanske kan hitta en plats lite högre upp i hierarkin. Ja, det, det blir ju lite konkurrens här nu om alla är friska och krya och hela den biten. Men han, lite som Lindbom, kommer ju från Djurgården, ung spelare, gjorde ett bra, en bra säsong, bra slutspel, bra tränad, ser, ser vuxen ut i kroppen. Så, så han blir spännande att följa och lite som med, med Lindbom och, och lite några andra unga, unga spelare vi har, att det är lite upp till dem hur mycket, mycket istid och hur stor roll de vill ha. Så vi ska ju såklart hjälpa dem på traven. Så att, men de, de har alla möjligheter och, och vi har en, en bra trupp och många, många forwards som, som är bra och trevligt att spela med kan jag tänka mig. Så att, eh, det, det blir spännande att se exakt var han, var han kommer passa in. Men att det kommer bli en bra hockeyspelare, det är vi övertygade om. Förr eller senare kanske. Gärna före dem. Ja, exakt. Eh, sen har vi två absoluta nyckelnamn här som jag ser på Joel Kjellman och David Tomasek. Två centrar här som... Eh, ja, det blir nyckelspelare för er, att ni, att ni hittar lite rätt där. Ja, men eh, så är det ju. Det är ju viktiga, viktiga positioner. Centerpositionen är ju alltid, eh, alltid viktig. Eh, Kjellman vet vi ju lite mer vad vi får. Eh, så att eh, Relativt bra tvåvägsspelare, men, men lite mer åt det offensiva hållet kanske. Eh, och, och Hoppas väl att han också kanske ifrån eh, kommer att spela en lite snabbare hockey. kanske, Växjö gillar ju att, att spela med sina backar till stor del. Så att försöka få han att ha puck lite mer. Och sen Tomasek blir ju spännande att se på SHL nivå. Det var länge sedan. Jag hade en rajta ja, det är Reitar Center som man kan ja. komma ihåg. Ja, och det blir bra. Han kan teka också i den cirkeln, vilket är bra. Och sen ser han ju ut att ha offensiva instinkter och offensiva kvaliteter, så att det blir väl en mer offensivt tiltad center på något sätt. Och sen får vi har vi ju ganska mycket ytterforwards att välja på, så att lite beroende på var det finns kemi och och om man behöver hjälp i det defensiva spelet lite grann så finns det ju pusselbitar och, och flytta runt. Det beror lite på hur exakt hur bra han är på, på SHL nivå också, så att eh, det går ju bygga ihop en väldigt offensiv line och hoppas att att de gör mål ur, ur problemen. Då kan de få släppa in några eller så försöker man att balansera upp det och, och hitta någon, någon form av så att vi får väl se exakt när, hur, hur han passar in och just det här med SHL är en lite speciell liga också så att vi, vi, får, vi får se. Men att det finns offensiva kvaliteter, det, det är det väl inget, inget snack om. Ja, men det här är ju, det är ju absolut viktiga spelare för att han ska... Ni har ju haft tunga äh, centra förut här som äh, har gått i tung trafik och allting ja. som är jobbigt att möta också. Ja men så är det ju. Och sen är ju Limpan är ju kvar såklart som ändå som härförare. Och, och vi vet Ja exakt och vi vet exakt vad vi får. Och, och så västfält hoppas vi ska kunna ta ett kliv till då med, med all den istid han fick i fjol och en sommar till. Och, och han ser lite grövre ut nu när jag springer på honom här på, på hallen. Så att det, det ser ju positivt och intressant ut också. Så att, Limpan vet vi som sagt vad vi får i mångt och mycket och så hoppas vi att Westfält ska, ska ta ett kliv och, och, och bli, bli ännu bättre och det är jag ganska övertygad om att han kommer att göra också. Mm, det är någon månad kvar nu tills ni, halv till ni går på is och det är ju några som har rustat rejält, Frölunda rustar rejält här till exempel. Då, vad, vad säger du om motståndet? Nej men att, att det är några som, som ser bra ut på pappret, absolut. Det, det är inget snack om det och, och på något sätt har ju löne, lönetabellen har ju liksom tryckt ihop sig så att det är väl något lag som, som halkar efter lite i botten på den. Men annars är ju alla lag liksom inom... Ja, det är ju en, en spelare kanske skiljer eller två spelare. Så det handlar mycket om vad man gör med, äh, träffar rätt på det man värvar in och att vi gör ett, som coacher, gör ett bra jobb ihop med spelarna. och, och och få det att funka ihop. Så att, ja, lite som, som i fjol, ju att det är väldigt, tittar man på lagen så är det ju väldigt många lag som, som ser bra ut och som ser ganska jämna ut på förhand. Så att den här tiden att det, det känns som att det är tre-fyra lag som, som kan vinna och de kommer cruisa till, till semifinal den, den är ju över på något sätt. Så mm. att, eh, det gäller att vara med, det gäller att ha respekt för ligan och vi såg ju både eh, Rögle var ju semifinal året innan. Och bred... det, är rätt, det är lätt att tappa det lite. Ja, och Luleå var ju också illa ute hela säsongen egentligen. Så att, så att man ska ha stor respekt för det och det är inget som gör sig själv och, och vi har ju sett Brynäs åkt ut, HV har åkt ut. Eh, Djurgården har åkt ut så att eh, det, vi ska vara ödmjuka och, och se till att och, och vara redo när pucken släpps för det, det går inte av sig självt. Liksom. Men men det sagt så, så vill vi ju ändå såklart vara med i, i toppen eh, och sen är det alltid svårt på förhand men, men vi vill ju sätta oss i ett så bra läge som, som möjligt och, och på något sätt kan man beta två och tvåa i, i, i grundserien så har du en stor fördel när du går in i i slutspelet och få möta de här play-in-lagen play även om det var, var tajt i år kanske så, så över, över de säsonger det har funnits så har de väl aldrig gått, gått vidare knappt tror jag inte. Va? Eller kanske aldrig har gjort det. Så att kan man bli ett eller två i grundserien så är det ju en väldig fördel. Sen ser vi ju tre, fyra, femma, sexa där då, då är det ju och du, får ju... du behöver gå igenom flera steg? Där ja, då. precis. Så, att, så, så vi får väl se exakt. Men det är klart att vi vill vara med i toppen och, och slåss och, och i slutändan så vill vi ju såklart gå för att vinna. Det, det är ju därför vi, vi alla håller på. Mm. Så nu rullar den igång Strunta Hockey Classic, lite träningsmatcher sen så det är Champions Hockey League och sen så i mitten på september då är igång. Hur vill du att det ska se ut? I här? Månader när jag går på is? Nej, ja, men det, det blir ju snarlikt upplägg som de flesta lag har skulle jag tro. Det blir när de kommer tillbaka efter sommaren, det blir lite tester. Se så att de inte bara har grillat och ätit chips hela, hela sommaren så att de har tränat eh, som de ska. Och sen blir det ju lite blir någon ispremiär där med lite publik tror jag. Och sen eh, blir det ju lite Ja, normala träningar, i, jag tror vi har sex eller ja, sex, sju träningar innan Strömstad-matcherna drar igång. Så då blir det ju fokus på egen zon, lite grundspel, försöka få ihop mitt zon och, och liksom bygga, bygga därifrån på något sätt. Bygga, börja börja bak, bakifrån. Tråkig tränare som man, som man är. Ehm, och sen blir det de här van, vanliga träningsmatcherna. Vi har två, två stycken tror jag. Och sen, sen drar det igång CHL i slutet på augusti. Eh, så eh, fortsätta bygga på spelet då och sen, ja, sen egentligen så vill du ju utveckla spelet hela, hela vägen liksom. Så det kommer ju inte vara färdigt till, till seriepremiär, även om vi skulle önska det. Men, eh, men så är det ju för alla lag. Så att det... mm. Men sen är det ju en del av spelarna här som, som varit med ett tag. Jag tänker på en sån som Ejdsell. Det finns ju mer att ta där. Han skulle kunna dominera tjänst ibland. <laughs> Ja, eh, vi satt faktiskt idag och tittade på alla målen vi, vi släppte in och alla målen vi gjorde. Och, och det är ju en del sekvenser när vi när vi gör mål så, så kan man ju tänka att herregud vilka, vilka bra spelare. Och sen kommer det klipp när vi släpper in mål. Då tänkte man hur gick det där till och då kan ju Ejdsell vara en av dem. Eh, så att man, man önskar väl eh, jag tycker att han ändå har, sen jag kom så tycker jag upplever jag att han ändå har höjt sin, sin nivå. han är mer delaktig, han, han tar mer plats i omklädningsrummet, han driver på laget på ett annat sätt. Och sen skulle man ju önska att han avlossade det skottet lite mer som man har, han kan använda sin, sin storlek lite mer. Men jag tycker ändå han, han har tagit kliv sen, sen jag, jag kom hit så tycker jag att han, det är klart han hade kanske en en topp där i, i slutspelet som var helt fantastisk och den kanske man inte heller kan, kan jämföra alla matcher mot. Men, men jag tycker att han, han är ju en av dem som, som har gjort det bra och tar, tar steg liksom. Och, och det blir intressant att se honom i vinter. Mm, det fler också som man gror. Och sen så finns det en stomme i laget, en annan som har följt att så länge. Ibland går in i en säsong och tänker att jäkla vad viktigt att de vinner från början här nu för mm. att den känner sig inte. Men... Det känns som att ni har liksom grunden i ett lite bättre nu än vad det har varit eh, kanske för fyra, fem, sex år sedan. Ja men det tycker jag nog. Eh, och, och det känns väl tryggt så sett att vi har kvar eh, fem, tre, det, fyra, fem backar, vi har kvar eh, en ganska ja, stor stomme med forward som ändå vet ungefär hur vi vill spela. Eh, och sen hoppas krydda in med de här nya, nya spelarna då. Men, men den stora delen är väl att man kommer in med rätt approach och rätt mental inställning och är redo att kämpa för det. Liksom. Och, och vi får liksom inga poäng för att vi, vi har Färjestad loggan på, på bröstet. Så att det är väl det. Men däremot tror jag att grundspel och så där kommer väl sitta ganska bra, utan det, det handlar väl om att komma med rätt mental mental approach tror jag, till, till säsongen. Du gillar att vara hockeytränare och du gillar det här när det här gäller att vinna också. Det märks, det syns. Ja, nej men det gör väl och det hoppas jag att alla som, som håller på med det på, på elitnivå i alla fall, att, att den gnistan finns. Så att det, det är klart att eh, det är det det går ut på i min värld i alla fall. Och sen eh, skulle det inte vara så, då, då hade jag nog inte varit i, i Färjestad. Så att, eh, jag är glad och tacksam också att jag är i en, i en klubb som, som ändå har resurser och vill gå för att vinna varje år, så det, det, det sporrar mig och om det ändrar sig då, då kommer jag nog göra något annat. Du är du het i golf och padel också? Nja, ah, ah, men jag inser också att jag inte är så, så bra. Sen kan man ju bli frustrerad på golf, framförallt när bollen ligger still och, och den ska bara slås. Det kan inte vara så svårt kan man tycka. Men eh, jag inser mina begränsningar till viss del. Men eh, det är klart att det kan sväras lite på golfbanan ibland. Så är det ju. Var du het när du var yngre också när du eller det eller? Eh, ja, ja, men det var jag väl. Men sen, det, ja. Det växte väl bort lite grann så där och sen har jag väl insett också att när jag spelat, jag, min, min största styrka var inte att stå och brottas i sarghörnet så jag försöker vara lite, lite smartare än de andra och då behöver man ju hålla huvudet coolt också. Så att, eh, det är nästan värre ibland i båset nu kan jag uppleva för då, då behöver man... Eh, men eh, nej då. Jag, jag försöker koncentrera mig på rätt saker som det så fint heter och, och det brukar väl gå hyfsat bra. Mm. Förhoppningsvis att du får en bra sommar nu också. Tack detsamma. Thomas Vitell, huvudtränare Färjestad BK, stort tack för att du tog dig tid! Tack så hemskt mycket! Tack för att jag fick komma! Och till er andra här då, ni följer väl Glimt på Sappa, eh, Tele2, Telia. Ni hittar oss på Glimp.tv. Vi finns även på Youtube. Och nu när vi går in på sommaren här, och det här kommer ju vara en perfekt sommarintervju, och, och, och lyssna på och fylla på lite inför hösten här när det gäller det här nu. Ha det bra så länge! Glimt Sport presenteras i samarbete med Roums Maskin. Vi tar hand om era fastigheter.